Och som var så får jag vänta då in. Ja. Du här. Är det exakt något ting upp här? Ja, det gör du. Ja. Och att allting som tog över vitel att sätta igång. Ja, alltså jag vill vitla sätta mest igång, men hemma så när mest får vi vitla sätta igång. Kvad är det vet här och att största eller ser sån ungdomsmentorna tilltag. Alltså är vuxen upp i GF-festivalen. Jag var väldigt ung ta i GBE och så är jag vuxen upp i till miljön och har alltid varit vi. Jag har först har haft olika uppgifter och som man roterar i systemen eller tina. Och så har vi lärt oss några ting här och liksom finns det han i värsta där hon än vi ska i. Och ja, jag har alltid att jag bara följt mig att det. Men då visst så vi tar underbit. Kvar vad här till sån dans. Ja. Till att det underbit var ta i 2006 hade det varit. Ta vart där eller står ett spurningar efter Örvis och Nortalöve. I förjon. Alltså man kunde färra, man kunde färra ut i byen och släppa dansa och hon sa att det har stått lite på en annan mat än man gjorde vanligt i de klubben som är där. Och det tog jag så till sen. Och gjorde det ett utrave. Och det var grunden som vi dödsen i hava ännu där, en av drömpaddeln där. Och att nå det så blev utspårningen ännu större och folk började skriva om det nät någon av check.fo eller check.org, kostar så att det. Och så att nå det så vände Rune Djuros sig till, som är en nattarslös konkur. Han vände sig till honom och säger att han vill gärna täcka undervis ner och hjälpa honom av det. Och så kom vi igång till underbyt. Så det är liksom allt det var... Alltså det blev... Det var först G och så blev det till underbyt. Underbyt var så ett ting och så blev det till cirkus. Så liksom det är en sån dominoeffekt. Men då tog vi alla sådja. Vad tar vi då? Hvis man lustar så ser man det. Så hör man kvart folk löjda efter. Det är alltid... Alltså samhället är flitigt så illa kött. Det utvecklar kött och folk gör att tänka latina och det är alltid nu gångt. Men det är alltid en... Jag vet inte hur man ska kalla det. I 70-talet var det ganska hippigare. Det är det hipster. Men det är alltid en balkare av folk som löjtar efter omkring nudjon. Som löjtar efter nudjon erbjör en gång. Och som efterspyr några nudjon tänka. Och hvis man lustrar efter dömon. Jag är ju själv en av dömon. Jag har alltid bruk för att också nytt händer. Men vad är det? Alltså, kan man sätta ord på vad det är nudja är? Jag har alltid tillbaka ett drive. Att utforska. Att finna ut det för att erbjöra sig själva och samfället. Och det är bara ganska vanlig evolution. Alltså, man flyter sig från en steg till ett annat. Vad är det av ett drive? En god spurning. Så helt från barnsben jag har vi varit eller självstöv. Alltså, det är några omstöver som har gjort det, ting som har hänt. Man har funnit av att vara en självor och att göra det som man har hållit att göra självor. Och så blir man happar för att inte göra något som hinner. Och så på ett eller annat tidspunkt tömde jag stämmer och stödde mig upp. Och säger stopp och från tiden ja jag hållt över så att flotte då kört ta valde att angå det jag lät när kan pressa med lavera när kan det som är. Hur det här mot dig? Ta du resten. Det var väl mot dig. Du är att hvis man ständer upp för sig själv och säger heter det där kan stå inte köra vi och det ska vara plus för mig så kan man ju göra något. Jag vet att du brukar ord som du så sån lägst till grund till arbetet som tolerans och öppen lage. Kan du ta ordning för det? Det betyder allt för mig. Du är att allt det som jag gör, allt det som är fast och allt det som jag arbetar i cirkus och allt det här miljöet och politiskt och allt det som jag gör, det handlar allt om att jag har en djup att trycka på att vi är ett människa och vi är att kunna vara människa på den maten som vi vill och att göra en annan människa. Och det ska vara plats för att göra. Hur ser du som människa? Det är en ganska spurning. Det här släpper tåd upp nu. Det är färre tjocka sig själv. Det är som jag gör. Men det var inte särlig att du förrän. Du tar det med alla värre att du var ett suttjast och höjrast. Ja, jag älskar att vara social.
allt som gör är socialt och man damar väl att vara släppt mitt i en bunka fölke och flänna och hona mer och prata och och få hoskott och göra yeah. ting. Så så hickar att ta till största ge och så fram till nu det 2012. Något han tänkt som du sett vi vill sätta igång det och sätta igång det. Det är väl populär. Det är näck folk runt om här som tar du skipa för. Kusse alltså att det här vill jag skipa för ett annat jag skipa för folk kommer vitt där. Kusse fast du folk vi. Det är faktiskt mer än också näck var överst att det blev så populärt. Men i halt jag tror att alltså från början då vi ger och vi underbit och vi mäss och syskos och ötlon så är det något som man tror på. Något som jag alltid tror på eller jag valde att ta längtan till vi börjar på eller till jag börjar arbeta vi ger samma vi tar imorgon att att allt är röjna så näck som jag kan att att göra det som är tycker vi på det som är tvi med att göra. Så ändå vis tynar är det som tynar är det så kanske är man nöjd eller göra också man inte vill göra. Men jag håller att man är effektivast och man trivs bäst, man hör det bäst hvis man gör det som man är glad för. Ja? Och så länge du gör det som du är glad för det och allt är tryggt för att möta själv och öra människor så kan du köra till slåfajl. Eller så är det ringt du går sker. Är det nästan så här att du lägger band av det som? Det är också om, hvis man är ärlig och tryggt för att möta själv är det nästan så att du inte något som vill visa fram av dig själv? Jag har alltid kört att näka göra lovligt. Alltså. Så länge det inte kommer att driva någon annan negativt. Alltså. Jag har nej, jag tror inte att säga att det inte är just också. Nej, också om du är så du är inte då. Efter att du är mitt i alla dessa ner tonlage och dokumenten, men så knappt jag suttit upp ästen politiskt. Mm. Och till och med som jag sa, till och med att hägg du lär på mig. Ja. Det är östen till att det här framsökt kom så kunde jag, okej, nu ska jag inte reklamera så men det är väl bant nu utan men okej. Det är väl det. Men jag kunde köra sig något till flatchen. Tog jag flatchen sen in för allt det som är stannade in för. Och det är sitt frälsande att man är personlig frälsig, man är fortfarande frälsig och jag ska bli frälsig. Och det är så frysande och öppet som det kan vara. Så jag kunde känna till det här. Det här följde jag varje. Och det var plats för mig. Det var ju att det som jag faktiskt vi alltså det har en kafé/bar och vi tar tatuerar när jag har skjult tatueringar. Det passar inte alltid in i samhället, men när den flocken kom så följde jag knappt att hålla. Nu är det plus för mig och östen politiskt. Mm. Så det här, och näck under vid mig. Så det här kunde jag bära. Det här kunde vi. Så du eisen blev en nöntalimer i LGBT. Mm. Och det här är eisen en sån statement om hur släpper det här kring djurfrån? Ja, det är på samma mat där vi att LGBT gör ett arbete som är alldeles väldigt viktigt. Att göra karmarna bättre för det som är lesbian, gay, bisexual, transsexual i förrjön. Och det här arbetet vill jag gärna ha en låt i. Så jag kunde ju känna en sida i allt det. Så det var nu ett som jag var spridigt till. Hur ser framtiden ut här? Alltså ungdomsmentan är sånt ett hand på tandvägen matan att hon kräver ung folk. Mm. Sårst du en sån utgångsdata att själv hon utlös ner syskos och tonlager. Det var ju rådens spurningar, men just det. Nej, det gör det inte. Det gör det inte som nu är. Alltså jag har redan ett folk runt om mig och fyra kvällen och jag är som kommer till som blir 18 år och sånt som kunde vara det här som jag arbetar i Nysurskos. Så är det alltid något folk som trackar till, men problemet är att det är något affär av landet någon. Och till tjejligt, alltså inte bara för samfället, för omkvarier, men också för mig. Alltså, det blir gå ut dig. Det är det som Brynn Thompson har svänt, och sen har vi sagt att vi missar när man sätter attalier och så. Och till alla, som föringar, som man bor i föringen, så man bara vänja sig vid det. Folk färre alla tvinna. Först där så fär hälften av tiden som du ska över vi och som du är först aktiv i samhället som vi som du gör snacka som vi. Men vem är så till att jag kan komma efter henne? Så må vi som efter det här sitta och hänga ut. Kan vi känna göra? Nej, det är inte det. Jag för oss nu själv. Vi tycker de flesta är för det där och så kommer jag efter det bättre. Det är viktigt att det är tur man kommer efter till också. Akkurat. Det är alltid flesta kommer nog efter att ta i det. Det är förbud att det är stiftat familj. Så det har alltid själv. Ja. Ja.
kom att ta. Och det är min bästa beslutning kvar. Alltså det är fantastiskt att bygga hur man nu bud. Ja, jag har aldrig att nästa det. Så, tack för det. Vi är sittande.